heter Lova och du heter Åsa. Ja. Nu står jag här vid Leonberger-sällskapets... Svenska Leonberger-klubben. Exakt, det är där vi står. Och då undrar jag ju naturligtvis, de här ser ju helt jättestora ut och som lejon. Men de stod och brottades här alldeles nyss och det verkar vara bara stora bebisar. Mm. Hur är de egentligen? De är som stora bebisar. Men de är väldigt aktiva ute och när de kommer in så är de ofta fulla. Så det är full fart ute och lugnt inne. Folk kan säga sådär, men gud, hur får ni plats med de här? Hur bor du ett slott eller hur bor du? Ja. Men så är det inte. De är väldigt lugna. De är grottas. Vad har man använt dem till från början? Vakthundar. Som vakthundar? Ja. Eller? Ja. Och vaktgården. Ja. Och det har de fortfarande väldigt bra på. Ja, vissa har mycket vaktning. De har ingenting. Är rasen stor i Sverige? Mm. Den har växt ganska mycket. Det är väl 400 som det är. Det är rätt stort. Mm. Är det en aktiv klubb? Är det bruks eller vad gör vi man då? Kör både. Vi har ju lite här. Här har vi presenterat lite olika vad den är bra för. Den är ganska orange, bildhåll, lydnad. Vårdhund har vi, servicehund har vi. Men många som använder till lydnad och vatten. Vatten framförallt. De gillar det. Ja, det är ju riktiga vattenhundar. Trevligt. Är det en aktiv klubb? Ja. Och ni är lätt att få tag på om man är på internet? Absolut, det finns ute på nätet och det finns olika lokalombud i hela Sverige som från norr till söder. Så det är bara att kontakta där man bor så har man någon. Man har träffar, man åker ut och gör olika... Ja. Hitta på saker, man har utställningar och så vidare. Så trevligt. Tack snälla Åsa. Varsågod.